لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك. بسم الله الرحمن الرحيم. Dagens khutba handlar om den gudomliga hemligheten med hajj-ritualerna. Hajj är en av islams fem pelare som Allah har föreskrivit muslimerna det nionde hajj-året, hijra-året. Hajj är en av de gamla regler som Allah har föreskrivit de släkten som levde förr. När Sayyidina Adam gjorde hajj så kom änglarna och sa till honom att vi har gjort hajj till Kaaba 1000 år före dig. Och det sägs att alla profeter som Allah subhanahu wa ta'ala har sänt har utfört hajj till Kaaba. Hajj till Mekka är den bästa gärningen man kan göra för att komma nära Allah. Abu Huraira säger att profeten sallallahu alaihi wasallam sa: den bästa gärningen som man gör är att tro på Allah och hans profet och att göra jihad för Allah och att göra en accepterad hajj. Och hajj kan liknas vid jihad för Allahs sak. Det kom en man till profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam och frågade honom om jihad. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa: ska jag berätta för dig om jihad som sticks, som taggar? Det är hajj. Belöningen för en accepterad hajj är paradiset. Och hajj renar dig från alla dina synder. En berättelse från Sahih Muslim om Umar ibn al-As sägs: i dödsögonblicket började han att gråta och sa: när Allah lett mig till islam, då kom jag till profeten och bad honom att räcka mig höger hand för att jag skulle lyda honom. Och när profeten sträckte fram sin hand mot Umar så stängde Umar sin hand. Och då frågade profeten: hur är det fatt med dig Umar? Umar svarade: jag vill ha en försäkran. Och profeten frågade honom om vad? Umar sa: jag vill att Allah ska förlåta mig mina synder. Profeten sa då: Umar, har du fått kännedom om att när du antar islam så suddas dina synder bort och hajj tar bort dina synder? Det var två män som kom till profeten sallallahu alaihi wasallam och frågade om belöningen för hajj. Profeten svarade att för varje steg som du tar från ditt hem på väg till hajj så får du en god gärning, och för varje steg så suddas en ond gärning bort. Och när du står på Arafah-dagen så kommer Allah ner till den jordiska himlen och han visar med stolthet änglarna och säger: de kom för min skull, barfota, dammiga, från alla jordens hörn, och de önskar sig min förlåtelse och de fruktar mitt straff. Om du hade så mycket synder som ett stort berg, eller lika många synder som alla dagar i livet, eller lika många som alla regndroppar på jorden, så renar Allah dig från dem. Och när man stenar den förbannade shaitan under hajj så sparas de som goda gärningar hos Allah. Och när du rakar ditt huvud så får du belöning för varje hårstrå. Och när du går runt Kaaba i tawaf och du är klar med det, är det som att du är född på nytt. Bröder och systrar i islam, hemligheterna med hajjplikterna är att när en människa har bestämt sig för att göra hajj och förberett sig för att resa till Mekka och lämna sitt land och sitt vardagsliv, så är det precis som när man ska dö och lämna jordelivet och förbereder sig för domedagen. När vi föds så är vi nakna och vi sveps i en duk när vi har dött, och våra kläder tas bort och vi sveps i en duk. Och när man byter sina vanliga kläder till kläderna för hajj så påminner det om liksvepningen som vi får när vi har dött. När profeten sallallahu alaihi wasallam gjorde hajj al-wada så kysste han den svarta stenen som finns på Kaaba. Och han fick tårar i ögonen. Och då frågade Sayyidina Umar: varför gråter du ya Rasulullah? Profeten sallallahu alaihi wasallam sa: jag gråter för att jag minns när Sayyidina Ibrahim byggde upp Kaaba. Så när de som gör hajj säger labbaik Allahumma labbaik, ska de minnas Sayyidina Ibrahim, den barmhärtige. När Sayyidina Ibrahim byggde upp Kaaba så sa Allah till honom: klättra upp på berget Abi Qabis och gör utrop för hajj. Och då sa Ibrahim: ja Allah, hur ska min röst nå fram till alla människor? Allah svarade: det är bara ålagt dig att du ska kalla till hajj och till oss att framföra budskapet. Sayyidina Ibrahim klättrade upp på berget och ropade: Allah har byggt ett bönehus, gör hajjvälfärd till det. Och alla själar har tagit emot kallelsen, alltså även de som ännu inte är födda.
säger ritualen när man skyndar sig mellan Safa och Marwa. Varför gör vi den? Hajar gjorde den här strävan för att få vatten till sitt lilla barn. Ismail, han var mycket törstig. Genom detta vill Allah förmedla ett budskap till oss, och det är att vi ska sträva efter vår försörjning i det jordiska livet. Profeten Muhammed s.a.w. sa: den som har förtjänat sitt dagliga bröd får sina synder förlåtna. Och hemligheten med Arafadagen, när du ser människomassorna samlas på Arafa-platsen, ser du dem bära likadan klädsel och du hör alla olika språk talas. Och detta är en bild av domedagen, när alla människor stiger ut ur gravarna och samlas för att rannsakas. Bröder och systrar, under hajj-dagarna ska vi sträva efter att göra goda gärningar. Profeten Muhammed s.a.w. sa: det finns inga andra dagar som är bättre än hajj-dagarna att göra goda gärningar på. Det är till och med bättre än att göra jihad för Allahs skull. De goda gärningarna är att fasta, att läsa Koranen, att göra extra salat, att ta väl hand om sina föräldrar och att fasta på Arafadagen. Den som fastar på den här dagen, Arafadagen, får en belöning och en förlåtelse för sina synder hela året innan och hela året efter. Och man ska inte glömma sadaqa med tanke på muslimernas situation och Syriens flyktingar som behöver hjälp. Och jag ska informera om att Sheikhen här kommer att varje lördag efter Maghrib hålla lektioner i tajweed för Koran. Och efter Asr varje söndag så kommer han att hålla i fiqh. Och efter Maghrib varje onsdag så kommer han att hålla i aqida. Och på torsdag nästa vecka, den 24, så är det Eidbön. Jannat. وارفعنا بها الدرجات محمد زين الصفات عليه صلوات الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يحيي قلبي ذكر الله.